일단 네. 뭐 하이드 하이드 Hej! Hej, Birgitta, vad har hänt? Jag tycker du ska ta sjukledigt idag. Ja, jag är inte sjuk. Men jag har tagit ledigt och det ska du också göra. Är du sjuk, Birgitta? Nej, men vi har varit sjuka. Men nu känner jag att vi är på bättringsvägen. Allt vi behöver är att komma bort lite, var för oss själva. Kom nu. Jag har massor att göra. Och Jasmin. Jasmin är hos mamma. Kom nu. Okej. Okay. Adnan tar ledigt idag. Ni kan väl hålla ställningarna här. Okej. Okay. Bye bye. Vi måste prata, Birgitta. Jag vet. Hur har det blivit så här mellan oss? Vi har alltid haft roligt. Eller hur? Jo, visst har vi. Jag vet inte. Det känns som att jag inte är trygg längre. Varför skulle du inte vara trygg? Jag tror det är allt det här med Damaskus. Det känns konstigt. Hur är du konstigt? Som att du redan har ett liv där som står och väntar på dig. Att jag och Jasmin bara är någonting som du gör medan du väntar på att få åka tillbaka. Jag älskar dig, Birgitta. Och jag älskar Jasmin. Jag har ingenting utan er. Men tänker du aldrig på att åka tillbaka? Ja, det är klart. Men inte utan dig och Jasmin.